Och den rullar, eller? Den rullar. Ja, den rullar, den rullar. Och skärpan verkar vara bra. Ja. Det här är skitbra början ju. Skärpan är också bra. Nu får vi skärpa oss. Eller? Nej, det var dåligt. Du är den komiker som jag har sett som improviserar mest. Liksom. Som är mest bekväm med det. Jag menar, jag har sett dig köra 45 minuter, 40 minuter improviserat i princip. Ja. Och jag kommer ihåg att jag såg det på Skrattstock en gång. Liksom ingen, det var ingenting som funkar, alltså, utomhuspublik. Ja. Och så började du köra, improvisera med några göteborgare där. Liksom, och helt plötsligt började aldrig lyssna. Och då, liksom, och då vet jag att du håller på med impro och teatersport och sådär. Liksom, vad har det betytt för din improvisation? Ja, att vara här och nu och vara snabb i huvudet är roligare än att vara väldigt uttänkt och väldigt välformulerat. Så då är det mycket roligare att vara här och nu. Och i stunden vara väldigt snabb i tanke. Mm. Det är mycket roligare. För det vet också publiken om. Alltså de som ser. Det här har hon eller han kommit på i stunden. Ja, just det. Inte bara suttit hemma och repa text. Ja, just det. Är det någonting som kan trigga igång en bra improvisation då? Att det händer någonting? Ja. Kan du nämna något? Nej, men något, det kan vara allt från att någon reser sig upp till att någon hostar. Mm. Till att någon har en åsikt helt plötsligt i publiken. Aha. Eller att någon ska försöka och smyga ut. Det sämsta som finns, jag säger det till er också. Det sämsta som finns är att försöka smyga ut, att inte synas, bara gå förbi. Alltså det finns inget värre än när vuxna ska leka att de smyger iväg. Det är ungefär som de som inte var med på bild, på foto. Liksom. Man tittar bara på dem. Ja, liksom. Exakt så är det. Och samma sak är det med publik och samma sak är det för komiker. Man ser ju bara henne eller honom. Ja, just det. Ja, precis. Det är som göteborgare där. Liksom. Ja. Är det tacksamt när det finns en sån där kliché också, att det är några göteborgare, norrlänningar... Nej, inte så, men det är alltid kul att skoja med dem. För att nej, men de är också ganska nära till att själva skoja om sig. Och med, alltså, de tål det mycket bättre. Mm. Och sen är ju också, runt om i hela vårt land, så är ju Göteborg väldigt kända för att vara glada, pratsamma, trevliga. Och med norrlänningar, att de är lite sävliga, det tar lite tid, att det är... Alltså att de är lite jägare, att de är lite tuffare, att de är lite... Ja, men du vet. Alltså, så den bilden finns redan inpräntat hos väldigt många som redan sitter i lokalen. Det är svårare någon är från Tranås till exempel. Ja, eller från Västmanland. Alltså, men bara säga Västmanland, du hör ju. Vad fan ligger det, tänker folk. Gud vad tråkigt. Finns det någonting som kan hända liksom, som gör att en improvisation flyter? Liksom, där du känner att du är liksom i zonen sådär. Ja, att det bara låter det flöda fritt. Bejaka. Du vet, det är det som är själva grunden i all improvisation. Man ska bejaka de impulser, de reaktioner som ens kropp åstadkommer. Men också vara med i stunden. Liksom, så att när hon eller han svarar på något, då följer man med. Och så kan man ju styra om i huvudet och sådär. Det där blir roligt. Och så. Minns du dina improvisationer? Nej, inte alla. Det är bara borta liksom. Nej, men det är därför jag älskar stand-up. För att det finns ingen bättre än live. För det är bara där och då. Även om man kanske har hört... Vissa komiker hör man ju 98-99% av skämten. Man vet exakt vad hon eller han ska säga. Ja. Men eftersom det är stand-up så blir det ändå annorlunda vid varje tillfälle. Och det är därför stand-up är så fruktansvärt bra. När det är live och när publiken är med. Och när komikern på scen, när hen känner sig liksom tillfredsställd med sitt material, med sig själv och med sin publik. Då uppstår det ju magi. Ja. Är det någonting som kan hända, eller finns det några grejer som man inte vill ska hända? Ja, som det här till exempel. Helt plötsligt blir det musik. Ja, och det här är också bra. För då blir det, nu startar vi, nu börjar vi igång. Kolla. Det här är asbra ju. Nu kör vi, kolla. Nu blir det spännande, vad händer? Vi kan ju säga det. Att jag ska snart köra det här. Och då, nu testar de musiken här. Så nu ska vi fortsätta. Det här var ju skitbra. Det här är också väldigt bra musik. Tycker du oss? Nej, men det är det. Det är också bra för det här. Kolla, nu blandar du. Hela blodet kokar. Nu vet man, nu kommer det hända. Kolla. Men finns det någonting som kan inträffa om du drar det till minne, så här, nu minns ju inte du dina improvisationer, men är det någonting liksom så här, det värsta som kan hända eller några dåliga grejer som kan hända såklart, när man improviserar? Ibland när man improviserar så går man för långt utanför komfortzonen, så kan man ju falla. Men även där ska man vara ärlig i det. Ja,
just det. Och då kan man fånga upp publiken igen. Men om man inte är det och försöker släta över så blir publiken, men vad händer här? Ja, här är ju inte riktigt, riktigt liksom. Ja, det värsta som kan hända, det är liksom att man som improvisatör inte bejakar när det blir fel och sådär. Ja, exakt. Och man ska vara så stor i sig själv och förstå att man också kan göra fel och det kan bli fel. Det viktiga är att den som man skojar med eller det som händer i rummet, att det inte är elakt. Alltså, för då tror jag publiken märker det ganska snabbt. Ja. Det ska vara varmt. Det ska vara snällt. Och då kan man vara hur rå som helst i munnen. Men så improvisationsteater, jag också håller på lite med improvisationsteater. Där ska man liksom bejaka. Man ska liksom ta bort spärrarna så här. Finns det, vad finns det? Och sen ska man ju samtidigt som stå upp och hålla en röd tråd. Liksom. Ja. Alltså, kan de där, hur blir det när de där krockar? Men det krockar ju. Jag är ju, det krockar hela tiden. Nej, men jag har typ 6-7 timmar i huvudet. Alltså material. Och sen så krockar det. Och sen ibland tar jag upp någonting. Och så är det något gammalt. Och så något nytt. Och något jag tänkt på. Och så vidare. Och så händer det någonting i rummet. Ja, men jag har slutat ha röd tråd. Okay. Ja, jag säger några bästa sanningar ibland. Ja, men det är ju den jag är. Men sen är det ju, ja, sen får det hända det som händer i rummet. Ja, just det. Ja. Bara du tar in det, bara du accepterar det och publiken ser det, så funkar det. Liksom. Ja, men bra, sen var det någonting. Men när du förbereder inför ett gig, nu ska du gigga här om någon timme när vi sitter här. Och liksom, hur förbereder du dig på att, när du väl står där, att du är närvarande liksom? Alltså, nej, jag har inget sånt, men jag är fruktansvärt nervös 3 minuter innan jag ska upp på scen. Okay. Men det är just de 3 minuterna innan. Innan så kan jag leka liksom, med min mobil, spela spel, du vet, bläddra på Instagram-händelser eller vad det är. Men jag bryr mig inte så mycket. Liksom. Men precis 3 minuter innan jag ska upp, då är jag som mest nervös. Och det är en nervositet som är väldigt ibland tärande. Och väldigt jobbig. Ja. Nästan ibland i skräck. Man har panik. Man vet inte. Jag vet inte ens vad jag ska börja med. Alltså så. Och sen är det då. Det beror på också situationen och den dagen. Men de första 2-3 minuterna på scen är också fruktansvärt. För man vet inte vart det kommer. Ja. Alltså vart ska vi? Hur ska vi? Vad händer nu? Tills man lär känna publiken. Och sen så kommer första skrattet förhoppningsvis ganska snabbt. Och så börjar man veva igång liksom maskineriet. Men de här 5-6 minuterna, alltså de 2-3 första innan och de 2-3 första direkt när man har stigit på scen, de tycker jag är de mest jobbiga. Och det kan du inte, alltså jag har ändå lyckats trycka ihop all min nervositet till de 5-6 minuterna. Det finns ju de som är nervösa flera dagar innan ett upptränare eller flera timmar eller går omkring och måste vara iväg och liksom koncentrera sig och så vidare. Men jag har de här 5-6 minuterna. Men vad gör, kan du göra någonting för att bli av med den? Nej. Eller är det bara acceptera? Det är bara acceptera. Ja, så. Jag har ändå lyckats liksom destillera, men den är, just den är ju så kompakt. Ja. Alltså, ja. Sista frågan då. Ja. Liksom, ståuppkomiker, alltså det finns en baksida med att improvisera också. Har ni bara 70-tals gaydisco här? Ja, nej, men det är, jag vet inte. Det är bara... jag tror... Det är jävligt, det är hett här nu. Jag tror han som kör, han som är DJ här, han är gammal punkare. Så att det är liksom... Det är bra, punkare. De är alltid mot tvärs. Så att det är liksom... Ja, det är musik mellan 79, hösten 79 och våren. Ja, det är bra. Ja, men sista frågan då. Liksom, som ståuppare kan man ju bli... Ja, men liksom, det finns en baksida med att improvisera så här. Och jag vet att du en gång när vi körde på Söderkälla så kom du in i logen efteråt och sa... Vad fan sa jag där uppe? Ja. Liksom, och, för det kan, man, det kan jag känna igen. Liksom. Ja. Vad fan hände där? Ja. Liksom? Och det var ju också någon som la sig i. Och jag hade ju en diskussion med honom, tror jag. Och så var det en annan gång med en annan kvinna var det. Så jag har aldrig fått göra mitt material här i Gävle. Det har alltid slutat i att jag har haft liksom diskussioner. Och det har varit roliga. Vi har ju ändå munhuggits på ett kul sätt. Men jag har ju ibland tänkt så här, men när ska jag få testa lite material? Eller, du vet, nej, men då har det varit så här. Det har varit jättekul. Och jag tycker att jag har haft väldigt kul i Gävle. Fruktansvärt kul i Gävle. För det blir aldrig se likt någon gång. Men just det där man säger, man kommer som ståuppkomiker och tänker, vad fan, nu har jag liksom kastat mig ut där. Liksom och sagt bara saker i stunden. Hur ska man liksom,
Och så är man där efteråt, för fan har man sagt massa idiotiska grejer. Ja. Hur ska man göra? Det finns ju komiker som liksom har, nej, men har mejlat och sagt liksom, hur fan ska jag kunna sova på natten? Men så... Nej, så är det inte för mig. Nej, men jag tror att gör man det i god anda och med hjärtat i halsgropen lite med en glimt i ögat. Mm. Alltså man menar inget illa. Nej. Men om man klipper bort och bara använder vissa saker man ser på scen. Du är nog världens mest hemska människa. Om man vill göra mig det. Till. Men jag har aldrig menat något illa. Alltså. Mm. Och hon eller jag eller han eller jag eller vi och de som är där och då. Vi förstår att det är hjärtligt. Lite rått kanske. Men det är i god anda och i samarbete och i samsyn. Att vi skrattar med varandra. Och inte liksom, ja. Så för mig är det jätteviktigt att det är med gott hjärta man gör. Och när hon eller han eller vi är liksom överens, då kan man bli hur råa som helst med varandra. Alltså. Mm. Och då kan det bli hur kul som helst också. Ja. Tack så mycket. Det är jag som tackar. Himla kul. Tack så väldigt mycket. Tack så mycket. Jättemycket. Tack. Nu kör vi.